Den här jävla fällan som ligger, ska vi lägga på den också eller? Vadå då? Den är bara full med ölburkar ändå ju. Det är väl ingen som kommer att använda den. Det är väl bara att elda upp skiten. Jag vet inte var den är. Kan inte du göra det som står där? Där är den va? En ganska stor bit där. Ja. Dra den innan du dör. Nej, nu ska vi tänka. Nej, jag har ingen lust. Varför då? Det är för mycket. Va? Jag tror det är för mycket. Inte om vi ska sitta här till 9, klockan är 7 eller vad sa du? Eller till 11, klockan är 9. Ja, snart alltid. Ja, men vi ska sitta här till 11 tills vattnet går upp i sånt fall. Du får göra som du vill, men jag menar, vad fan gör den där jag för nytta här? Den är ju bara full med burk för fan. Jag är inte säker på att jag är kvar till 11. Så. Nej, nej, inte jag heller, men vi kan ju sitta tills det har brunnit. Ska jag lägga på den? Känns det bättre då? Jag vill inte lämna den kvar och brinna om jag går. För du tror att du kan, herre kan ta eld eller? Nej, men jag har aldrig gjort så.